Bokstavligen skjortan av personalchefen, så de bilderna, det var ganska handgemäng där. Ledningen polisanmäler nu sina anställda. Och jag undrar, det här går ju hett till i Frankrike. Varför ser vi inte såna här tydliga protester i Sverige? Ja, det är så tråkigt. Det är så fruktansvärt. Mm. Här får man ju slita av sig kläderna själv om det ska hända någonting. Ja, överhuvudtaget, va? Ja, jag säger bara så här. Jag är emot decemberöverenskommelsen. Ja, kom igen då, kom igen då. Till att de gör ingenting. Det händer ingenting. Nej. Ingenting. Känns, hörru du, Pia, vi fortsätter här. Alltså. Varför är vi mesiga i Sverige? Vågar vi inte säga vad vi tycker? Är vi så här lite fega? Skattefel! Skattefel! Fy! Röda, döda skattmes! Har du jobbat länge på den sloganen? Länge har jag jobbat, har jag det? Jajamensan, jag är 55! Ja.